Lynn Sharpie. Yevko Lynn Sharpie. Andra. LeBron James. Football. Hur gammal är man går i sexan? Ja, 12, 13, 12. Ja, jag vet många. Jag kan laga mat. Hiphop. Bad Boys 2. Sommar, Hade. Söder. Dunk. Den är rund. Vit och guld. En anka. Stor som häst. Jag vet inte. Bryce.